Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exemptus Biluthyrning, Nyab och Däckia. Ja, Niklas, det blir seger mot Frölunda ikväll. Hur kommer du minnas den här matchen? 2 poäng. Underbart att få komma ut inför Luleåfansen, Björngapet. Alltså för mig det var en underbar kväll helt enkelt. Lyckats vinna här till slut. Jag tycker vi gör överlag en bra match. Jag vet inte hur många skott vi skjuter. Så att, 2 bra målvakter där ute idag, men jag tycker vi är värda segern. Annars en ganska tuff start med tanke på att vi hade mycket spelövertag, men det var de som gjorde första målet. Ja, precis. De får ju någon kontring där, eller en 3-2, och så blir någon retur. Så att, det är jättesurt givetvis, men jag tycker som vi tar hand, vi fortsätter pumpa, vi går inte bort oss. Det är klart de skapar lite lägen också, de har något friläge, men det är väl egentligen bara powerplay jag tycker vi måste upp i. Där skapar vi inte tillräckligt. Och vad säger du sen när vi får göra 1-1? Då lägger du passningen fram till Jonas Berglund? Ja, nej, men det var ett bra anfall. Vi fick en bra lång av Isak och sen driver Berglund bra på mål. Så det var bara att flippa in till han och sen har han lite tusen på idén. Och sen så går vi till övertid. Du tycker att det är att spela 3-3? Jag har faktiskt inte gjort, jag har inte gjort det i år, tror jag inte. Så att jag vet inte riktigt. Men det är ju... Nu har de ju bytt bås också. Det blir ju lite mer avvaktande än vad det var när det kom fram. Då var det mer böljande. Men det var väl inte så mycket 3-3. Vi fick ju ett powerplay där och sen avgjorde vi 4-4 efter det. Så att skitsamma. Det var underbart att vinna matchen. Och sen så avgör då Pontus Schelin. Vad säger du om hans prestation? Nej, men riktigt bra. Det är ett bra skott. Han har väl lite flax. Och sen måste man bli cred till Strid också som slänger in Ponta. Liksom. Så att han vågar. Exakt. Så Strid och Ponta får ta det målet. Vad säger du om Lassinantti spel? Om det första kanske var lite sisådär så har han räddat friläge direkt efter? Ja, magisk. Jag har ju bara bild. Alltså Lasse varje gång jag spelat med så är han ju CS bästa keeper. Så det är ju inget snack. Liksom. Det här är vad jag förväntar mig av honom. För han... Det är så här han alltid har varit när jag har spelat med. Och då bygger vi vidare på det här för resten av veckan. Exakt.